bara titta på gräset. Ja, om man vill. Det vill jag. Här har vi i alla fall soffan. Hej. Vad gör ni för något? Vi håller på att fixa ett hus. Ett hus? Ja. Ja, delvis. Så gräver man till Ja, det är så. tills det har blivit någonting. När ska jag använda den? Vad har ni gjort för någonting på huset då? Ja, jag kan visa dig. Ha en förevisning för filmaren. Här är en soffa. Här har vi gjort en koja. Ja, då går vi vidare och tittar. Bord. Här har vi små lådor. Där nere. Ja, och de kan man dra ut och finns det grejer på dem. Ja. Jag skottade spaden. Var det allt? Ja, jag håller på. Vad håller du på med här borta då?